Välkomna till den här afterworking och panelen där vi ska diskutera med våra fantastiska gäster från Ecuador. Jag tänkte börja med att presentera FIAN Sverige som är en organisation som jobbar framförallt med rätten till mat. FIAN Sverige har funnits i 25 år. Vi arbetar med olika typer av människorättskränkningar, framförallt i fallform. Så vi tar oss an olika fall där rätten till mat har kränkts. Och vi har vår kollega från FIAN Ecuador här närvarande, där vi jobbar med ett fall framförallt med Kim Sakocha, kopplat till Sverige. Monica ska få presentera sig själv sen närmare. Vi jobbar också med blixtaktioner, vi jobbar med olika typer av informationsarbete kring när rätten till mat har kränkts. Men jag vill att vi välkomnar vår panel, våra gäster. Jag har, ska se så jag uttalar och har med alla namnen rätt. Det är Monica Vera Puebla, bienvenido a Suecia. Och sen har vi Carlos Carpio, som är från organisationen ASOMAC. Så jag lämnar över ordet till panelen och tänker, just det, vi ska ha översättning hela tiden. Samtalet kommer ske på svenska och spanska, så vi kommer att lämna plats för översättningen. Så Sara, varsågod, översätt. Ja, jag kan säga bara att jag är Sara Smutteruga och ordförande för FIAN Sverige. Och så ska jag hålla översättningen. Bueno, Maya aquí presentó a ustedes, que venimos, que también están dando la bienvenida a todos los que están aquí, y que FIAN Suecia ha estado aquí, existido hace 25 años, y trabaja con el derecho a la alimentación, y trabaja con casos en FIAN Ecuador, y también entre ellos con Kim Sakocha y otros casos que le va a dar la oportunidad a Mónica a describir. Y ahí también presentaron bien corto, dándole la bienvenida a Mónica y dándole a Puebla y la bienvenida a los jóvenes de ASOMAC. Muy buenas noches con todas y todos. Bueno, gracias por el espacio. Como lo mencionaron, soy Mónica Vera. Formo parte del equipo de FIAN Ecuador. FIAN Ecuador, igual que las demás secciones, trabajamos por el derecho humano a la alimentación, nuestra defensa, nuestro trabajo con las organizaciones campesinas, con organizaciones indígenas, mujeres y con el sector finalmente social, que buscamos exactamente esta defensa a la alimentación desde el acceso a los recursos, como la tierra, el agua, las semillas, el crédito, entre otros. Ja, Monica tackar för välkomnande och tackar för att få vara här. Och hon är ju från FIAN Ecuador som jobbar också med rätten till mat, baserat på som en mänsklig rättighet. Man jobbar med småbrukare, med ursprungsfolk och stöttar dem i deras kamp för rätten till mat. Muchas gracias a todos y a todas y buenas noches. Mi nombre es Carlos Carpio, vengo del Ecuador, de la provincia de Guayas, zona de la costa, en un cantón llamado Colines. God kväll allihopa. Tackar för att vara här. Mitt namn är Carlos Carpio och jag kommer från Guayas, en Colines. Pertenezco a la Asociación de Montubios, Agricultores del Cantón, en las siglas ASOMAC. Soy el presidente y estamos en la hacienda Leopoldina. Han kommer från en grupp som de autodefinierar sig själva som Montubios och kommer från, är ordförande för organisationen ASOMAC som är småbrukare.
Okej, så det här samtalet, den här panelen, jag kommer ställa några frågor och sen så kommer Sara arbeta med översättningen, så vi ska försöka ta det i lite lugn takt så Sara hinner med. Försöka säga så många saker på en gång. Men ni har ju varit på en resa i Europa kan vi också säga. Det här är ert sista stopp på resan. Och ni har varit och vittnat om människorättskränkningar för FN:s råd för mänskliga rättigheter i Genève. Ni har också besökt Tyskland och gjort den här typen av informationsarbete. Och det ni berättar om är egentligen hur era erfarenheter av människorättskränkningar i Ecuador. Så jag lämnar frågan ganska öppen. Liksom, från ert perspektiv, hur ser verkligheten ut för ursprungsfolk och småbrukare i Ecuador? Vad är det för verklighet som ni möter? Bueno, esto es parte de, ustedes están aquí como parte de una gira por Europa que comenzó en Genève, presentando para en el examen periódico. Y de ahí continuaron a Alemania y han estado realizando varios eventos y han tenido varias reuniones para compartir la realidad que existe en Ecuador en relación al derecho a la alimentación. Y ahora han llegado aquí, que es su último punto antes de volver a Ecuador. Estamos muy agradecidos de que estén aquí. Y entonces nuestra pregunta sería, que es bastante abierta, para poder entender qué es lo que sucede en Ecuador y cuál es la realidad para los grupos indígenas y los campesinos en relación al derecho a la alimentación. Bueno, muchas gracias por la pregunta. Y bueno, sí comentarles que vamos a partir de un punto. Me gustaría comenzar partiendo que en el Ecuador nuestra Constitución garantiza el derecho humano a la alimentación. Está dentro de uno de los capítulos que se ha determinado como los derechos del buen vivir. Y a partir de eso, nuestro trabajo desde FIAN, hemos ido al campo a detectar qué está pasando, pero también a fortalecer a las organizaciones. Sí. Perdón, me acordé que tengo que hacer. Bueno, comenzando... Svenska. Vi börjar med att säga att rätten till mat enligt den ecuadorianska konstitutionen så står det definierat att man har det, så att den ska uppfyllas. Men det är en komplicerad fråga i och med som det ser ut idag så gör inte det där. Sen ska vi en gång gå lite saktare, annars inte kan översätta. Y dentro de este contexto del trabajo, o sea, no solamente del campo, sino también levantando información, detectamos que se continúa afectando al derecho a la alimentación. Y en este aspecto es afectando al acceso a los recursos de nuestros campesinos y campesinas. Med vårt arbete som vi jobbar ute i fält och allt det som vi kan observera så kan vi se att det fortsätter att finnas många kränkningar mot rätten till mat. Och det är där som vi koncentrerar vårt arbete. Y ejemplo de ello, y les doy un dato, es que el 81,9% de los hogares dedicados a la agricultura aún no poseen propiedades sobre la tierra. Y solo el 3,2% han obtenido la tierra mediante adjudicación. Som ett exempel så är det att 81,9% av de hem som koncentrerar sig på att arbeta med jordbruk
har inte rätt till sin mark. Och att det är bara 3,2% som har fått tillgång till sin mark tack vare olika rättsprocesser. Y en este sentido nos preocupa, pero también, además de la falta de acceso a la tierra, se han generado diferentes conflictos que han llevado en un momento dado a temas de desalojos forzosos dentro de nuestros territorios de comunidades campesinas e indígenas. Förutom detta så finns det också ett annat problematik, och det är att denna verklighet skapar många spänningar bland de olika familjer som är engagerade i jordbruk och skapar stora problem, sociala problem. Este problema de los desalojos forzosos de las tierras de nuestros campesinos indígenas consideramos que se deben al factor de los proyectos de desarrollo que se han implementado como políticas estatales. Av de här sociala problemen så är det bland annat de här tvångsförflyttningar som sker. Tvångsförflyttningar är ju mest på grund av de stora projekten som utvecklas av staten för att utvinna olika naturresurser. En este sentido, estos proyectos de desarrollo y además políticas de redistribución de tierras generan estos conflictos, como por ejemplo, planteo el tema del extractivismo. A ver, el tema del extractivismo es uno de los problemas que se están desarrollando y que generan el tema de los desalojos forzosos. En av de stora, det är de här olika projekten och som samtidigt de bestämmelser som kommer för markfördelningen som är grunden till många av de här problemen. Ejemplo de ello es el caso que están atravesando nuestros compañeros y compañeras de la nacionalidad Shuar en el sur de la Amazonía ecuatoriana. Ett bra exempel på detta är ju vad våra vänner av samhället Shuar upplever just nu, som ligger i södra Ecuador, i Amazonasregionen. Pero también hay otros proyectos de desarrollo como las hidroeléctricas que también han desplazado, y es el ejemplo en el Ecuador del caso de la comunidad San Pablo de Amalí. Det finns även andra exempel som är till exempel vattenfallsbyggen som är San Pablo de Amalí. Som ligger i San Pablo de Amalí, som är påverkade av en sådant bygge. Skulle du kunna beskriva det här första exemplet som du tog, vad som är människorättskränkningen i det, relaterat till ett tomat? Vad är det som... Vad menar du? Den Schwab. ¿Podrías explicar un poquito más cómo son afectados los compañeros del Schwab en su derecho a la alimentación? A ver, en comunidades indígenas, cuando existe el tema de las concesiones mineras y ingresan al tema de extractivismo, a la etapa de la explotación, generan que se desplacen. Pero en ese momento de desplazarse, conlleva a que pierdan todos los recursos que tienen en esa tierra. No solo tienen el tema de la vivienda, sino el tema de la caza, de la pesca, de la recolección de frutos. När en gruvbolag går in och börjar planera att det projektet ska verkställas, så tvångsförflyttar man samhället som finns där. Och det är inte bara att de förlorar sin mark, sitt hem, sin tillgång till mat, utan
Y lo que vemos en estas situaciones es que el Estado no ha cumplido con su obligación de realizar la consulta previa, libre e informada. Utan det skapar också väldigt stora spänningar. Men det vi kan också se i de här situationerna är ju att staten är ju, ska ta och ha en konsultation med befolkningen, vilket den ecuatorianska staten inte har gjort och inte gör. Por lo tanto, en este sentido, las dinámicas de alimentación, de cultura, de la misma vivienda cambian y generan un tema de violación donde el responsable es el Estado ecuatoriano. Och då detta situation, det den gör är ju att det blir, i och med att de förlorar sin tillgång till mat och mark, då är det ju en direkt kränkning från den ecuadorianska staten gentemot civilbefolkningen, eller i det här fallet ursprungsbefolkningen. Y por otro lado, y bueno, ya les comentará el compañero Carlos, también tenemos que determinadas políticas de redistribución de tierra no se implementaron de manera adecuada y que también generaron conflictos con el tema de los desalojos forzosos. Ett annat exempel som Carlos kommer att gå in på är ju i andra samhällen som det är statliga policies som påverkar så att det blir tvångsförflyttningar. En ese sentido, consideramos, y siempre lo hemos expresado en los diferentes espacios, que ciertos programas durante este periodo de gobierno fueron con buenas intenciones en el tema de redistribución de tierra, pero la falta de participación de las comunidades campesinas fue debilitando este proceso ya en la parte institucional del Estado. ¿Y a qué me refiero? Vi har tagit upp detta många gånger, och att staten har ju tagit fram många olika projekt för att, som från början tanken var god, det var för att det skulle främja småbrukare, vad de anser vara riktigt, vad är det de behöver. Men detta har ju inte gjorts, vilket då resulterar att det är inte effektivt och att det inte fungerar på många sätt. Ejemplo de ello es el programa del Plan Tierras, que está a cargo del Ministerio de Agricultura y que este año tendría que culminar. Frente a eso estaremos esperando qué impactos y qué resultados ha tenido este programa. Ett exempel på en av de här policies och projekt som staten startade är ju Plan Tierras. Och denna projekt avslutas denna år. Och vi kan se, och vi kommer att kunna börja analysera och se vilket resultat den har, men vi kan redan se att det har inte nått det mål som det projektet hade. Y yo creo que ahí el que es más experto en el tema, porque también lo ha vivido, es el compañero Carlos, y quien les comentará qué ha sucedido con el Plan Tierras y cuáles han sido los efectos en relación al plan. Och där så är det ju bättre att Carlos beskriver hur denna projekt påverkar i verkligheten, då han har upplevt det med sin organisation, och kan beskriva mer i detalj vad är det som händer på riktigt. Gracias. Con lo que sucede con los campesinos en el Ecuador es que el Estado no nos está tomando en cuenta como Asomac como Montubios. Det som är verkligheten för oss småbrukare är ju att staten inte tar oss på allvar.
de lyssnar inte till oss överhuvudtaget. El Estado toma en cuenta a grupos que están afines con el gobierno y es lo que ha sucedido con la lagartera y el plan tierras. Staten lyssnar bara till de organisationer som går i samma linje som staten, som anpassar sig till statens riktlinjer. Och ett sådant exempel är ju la lagartera. Como decía Mónica, Plan Tierras comenzó con una buena política de redistribución de tierras, pero en el proceso se quedaron atrás la investigación antes de adjudicar. Som Monica beskrev tidigare så var ju Plan Tierras ett bra projekt på papper, men för att kunna fördela marken. Men processen har inte gått rätt till och det har inte varit det resultat som man har önskat. Eso ocasionó que no vean que Asomac estaba ya posesionado desde hace más de 5 años en el predio de la Leopoldina. De här olika problem som har varit i Plan Tierras har ju gjort att exempelvis så har ju Plan Tierras inte kunnat se att Asomac har ju haft rätt, juridisk rätt till den mark som de besatt innan dessa organisationer, de andra organisationerna. Sin percatarse que Asomac tenía en el 2009 las garantías de posesión de toda la hacienda de la Leopoldina, adjudican a 2 organizaciones más. De bortgick från faktum att de hade rättslig rätt till besittning, eller de hade besittningsrätt till marken. Och istället så gick de ifrån det och gav besittningsrätt till 2 andra organisationer av samma mark. Från 2009. Que no contaban con lo que dice la ley, que para ser adjudicados tenían que tener como mínimo 5 años trabajando y viviendo de esa tierra. Enligt vad lagen säger så måste man, för att kunna få besittningsrätt, så måste man besitta marken, jobba på marken på minst 5 år. Så alltså då har ju institutionen gått direkt emot lagen. En el 2012 se adjudica a las 3 organizaciones, creando un conflicto entre asociaciones vecinas del mismo medio y vecinos del sector Puerto Rico, donde está ubicada la Leopoldina. 2012. 2012 så ger man den rätten till alla 3 organisationerna, och detta skapar stora friktioner och stora problem mellan grannar, mellan till och med familjer som kan ingå i de olika organisationerna. Och problemen mellan människorna också ökar. Jag frågar bara för att förtydliga för den svenska publiken kanske. De här 2 organisationerna du pratar om, är det någon typ av småbrukarorganisationer som har gått samman, eller vilken typ av, är det privata aktörer eller vilken typ av aktörer består de? Vilka är de här 2 organisationerna? Para poder comprender un poco mejor, también para los oyentes suecos que no comprenden muy bien quiénes son estas 2 organizaciones que también se les da la adjudicación.
que son fuerzas privadas o son del Estado o son gente privada. La primera organización, la Lagartera, fue creada 3 meses antes de la adjudicación. Ellos están con el partido de gobierno. Den första organisationen som heter Lagartera, den skapades 3 månader innan besittningsrätten skulle träda i kraft. De stöttar regeringspartiet. Pero creo que quería saber también si son campesinos o es empresa. Sí, listo. Ellos son campesinos, son vecinos de toda esa hacienda de la Leopoldina, que en un tiempo no creyeron en el proceso que llevaba ASOMAT. ASOMAT tiene desde el 2004, 2005 ya con vía jurídica, pero el transcurso del tiempo, documentación, para poder ser adjudicatarios, tuvo que pasar un largo tiempo y se fueron separando poco a poco de ASOMAT. De medlemmarna i den här organisationen, det är också bönder, men småbrukare, men också med grannar. Som processen för ASOMAT för att kunna få hela besittningsrätten, den startade redan 2004. Men det fanns många av olika småbrukare som var omkring, som inte trodde på att det skulle fungera processen. Som valde istället att gå ur ASOMAT och jobba vid sidan. Så att det är dessa grannar som ingår i denna organisation. Entonces, ellos con medio de ofrecimientos políticos se hace otro grupo, pensando de que la tierra, como lo decía el presidente en ese entonces, Rafael Correa, que la tierra era para el campesino, para el pobre, era que se iba a ceder la tierra, pero al pasar el tiempo la tierra fue vendida. Nosotros estamos pagando un espacio de tierra. Den andra organisationen, den som skapades, och man kan se tydliga tecken på att det finns en politisk relation. Att det var ju samtidigt som det skapades, det var många uttalanden från presidenten Correa att marken skulle vara för de fattiga och för småbrukare som var i behov. Fast samtidigt sanningen är att det är ingen som ingår i de här projekten som får marken, utan man måste köpa det. Entonces, con lo que respecta a la Asociación Primero de Junio, poder económico. Representa a una persona y quien tiene pues tras de él personas también campesinas, pero quien lidera a la actualidad es una persona que maneja mucho poder económico. Den andra organisationen, den är ju främst en person som leder den. Och den personen har en väldigt stor ekonomisk makt. Det ingår också småbrukare, men den som bestämmer över allting egentligen är bara en person, och det är ekonomisk vinning som finns bakom. Vem är den här personen? Känner ni till honom? Vet ni honom, säger jag direkt. Känner ni till den här personen? ¿Saben quién es esa persona? De la misma manera como la Lagartera, en corto tiempo pudo ser adjudicada, pasándose muchos procesos que ASOMAT ya venía llevando, cumpliendo con los requerimientos que pedía el Estado para poder ser adjudicatario. Nej, det vet vi inte om, men det är samma sak. Den organisationen, det är samma sak som med Lagartera, att den uppkom väldigt kort innan
besittningsrätten och gick väldigt snabbt. Om man jämför med det arbete som Asomac har fått genomföra under väldigt många år, som gick dessa två organisationer gick igenom under en 2 månader. Todo esto en Colimes, en el sector Puerto Rico, en la hacienda Leopoldina, y hay mucha tensión con los vecinos, con el otro grupo de la asociación. Ese conflicto lo crea Plantierras. En el 2012, cuando se da la publicación, Asomac presenta una denuncia, una demanda en el Tribunal de lo Contencioso y Administrativo. Det har ju sedan länge nu varit väldigt många spänningar i hela den här, i Colimes, i hela denna området och runt också den här haciendan. På grund av Plantierras, det här projektet som har skapat de här spänningarna och problemen. Sobre el conflicto y la adjudicación del tribunal, la demanda del tribunal. En el 2012. 2012 så det som man gjorde är ju att man gick vidare till domstolen för att man ansåg att det här går ju mot lagen, det är ju en direkt kränkning. La demanda consiste en dar de baja, en pedir la nulidad de las adjudicaciones de las asociaciones. Målet med anmälan till domstolen är ju att man ska ta bort besittningsrätten för de här två organisationerna då man ser dem att de är olagliga. Del 2012 al 2015, Asomac logra detener 3 desalojos porque se supo de que no era legal las órdenes de desalojo. Mellan 2012 och 2015 så lyckades man stoppa flera tvångsförflyttningar för att med argumenten att detta är olagligt. Pero en el 2015, el 11 de diciembre, que fue muy penoso, muy recordado en el sector de Colimes, Palestina, los vecinos cantonales, en el 2011 salió una orden de desalojo firmada por Plantierras, quien la solicitaba. Den 11 december 2015 så var det en sorgens dag. För då genomfördes en tvångsförflyttning av en del av Asomacs familjer. Pasándose por encima del derecho de posesión que fue entregado en acto público, la garantía de posesión, y también por encima del Tribunal de lo Contencioso, que todavía estaba la demanda puesta en el tribunal. Detta genomfördes trots att det fanns en dombeslut och en annan rättsprocess som sa att de hade besittningsrätt i det området. Eso fue algo muy penoso, nadie nos quiso dar respuesta, nunca tuvimos una notificación, Asomac se enteró por otros medios de que venía supuestamente el desalojo y hasta que ocurrió. Detta var väldigt smärtsamt, hela situationen. Man fick inte några förvarningar och man hade någon förståelse att det kanske skulle genomföras, men man fick inte veta någonting i först, utan man
insåg den när det väl genomfördes. Violaron muchos derechos, a tal punto que cuando llegaba la policía, más de 150 policías, número igual de civiles, los niños estaban en las escuelas y cómo dañaron las casas con motosierras, destruyeron la madera porque que no caía, la alaron con camiones, y cuando llegaron los niños de la escuela pues ya no tenían la casa, no tenían comida y todas sus cositas, sus cosas estaban encima de un camión que la fueron a dejar a 6 kilómetros fuera. Det var väldigt smärtsamt och även för hela familjen, och det var många av våra rättigheter som blev kränkta då. Det tog lång tid tills polisen kom. Först var det ju andra personer som kom och började förstöra allting. Och samtidigt så blev det, när väl polisen kom, så kom det i en väldigt hög nummer som man inte brukar se i området. Det var cirka 150 poliser. De kom under dagen då alla barn var i skolan. De förstörde husen med motorsåg, förstörde allt ved också så att det gick inte att återanvända för att kunna bygga nytt. Men blev utan någon mat, någon grej, så att barnen när de kom tillbaka från skolan så hade de varken hem eller mat och kunde se alla sina saker i en hög som skulle köras till 6 kilometer bort. Nosotros preguntábamos que de dónde había salido la orden de desalojo, y la respuesta de los policías y de personas de Plan Tierra decía que eso ya venía de lo alto. Vi frågade vem är det som har bestämt att denna tvångsförflyttning skulle ske, och frågade vem är det som hade bestämt det. Det fanns ju statstjänstemän från Plan Tierra där som det enda de svarade var att det var beslut från högre ifrån. Quien destruye las casas son personas civiles. La policía solo se dedicó a observar. Y de som förstörde husen, det var civila, det var inte polisen. Polisen var bara där till för att observera att det faktiskt genomfördes. Hubo robo de dinero, dañaron los cultivos, nosotros cultivamos arroz, dañaron 150 hectáreas de arroz y toda clase de frutas que teníamos, cultivos perennes, y también yucas, hortalizas que las mujeres de Azomar siempre se dedican a sembrar las chacras. Det skedde många rån och de stal de pengar de kunde komma åt. De förstörde även allt det vi hade odlat. Vi är ju risbönder, så att det var ju över 100 hektar som förstördes av ris. Men även de små odlingar som vi har för att kunna ha våran mat, som olika grönsaker som sallad, tomat, som yucca och så vidare. Hemos tenido que emigrar al centro de Colines, alquilando vivienda. Tenemos que ahora comprar los alimentos en las tiendas. Los niños en la escuela ha quedado lejos. Sí existe bullying por los otros compañeros de que tú ya no tienes que estar aquí, ya te sacaron, esa clase de problemas. Detta har ju medfört att våra familjerna har ju fått emigrera in till byn då det inte finns någonstans att bo. Och barnen kan inte gå i skolan längre för det är alldeles för långt borta.
Och de barn som finns, som är kvar med oss, de blir ju väldigt mobbade av andra. Då de får höra ofta att varför finns du? För att du borde inte finnas här, då du inte har något hem. Como nos desalojaron, nos quitaron el acceso al agua en el río Daule. Nosotros, en el espacio pequeño que nos quedó, perdimos 200 hectáreas de arroz más. Suena impresionante de que el Estado nos otorgue créditos para arreglar la tierra, el Estado mismo nos quite, y ahora debemos en el Banco Ecuador, porque dejamos arreglado las tierras con sistema de riego, mecanización, maquinaria. Det finns en flod som går precis vid vårt landområde, vårt hacienda. Och den har vi ju använt för att kunna för att ha tillgång till vatten till våra odlingar. Men hela denna vi har investerat också väldigt mycket, tagit lån för att kunna mekanisera hela bevattningssystem för våra odlingar. Men tvångsförflyttningen skedde just till den delen av marken, den bästa marken. Och har klippt av tillgången till dessa bevattningssystem. Vilket har gjort att vi har förlorat odlingar i över 200 hektar också. Vi har också en massa lån som vi har tagit kredit för att kunna utveckla de här bevattningssystemen och köpa det som behövs för att utveckla jordbruket. Men på grund av allt det som har skett har gjort att vi har inte kunnat betala till banken. El MAGAC exige que paguemos las 325 hectáreas que nos quedó. Lo hemos venido haciendo anteriormente, pero desde el desalojo a la actualidad ya debemos 2 letras. Cada letra representa $55,000. Förutom det här så måste vi också betala lånet måste betala för att vi har marken. Och det betalar man till staten. Och på grund av den här tvångsförflyttningen och allt som har skett, då har vi missat att 2 betalningar hittills. Och varje betalning är $55,000. Y con la situación en la actualidad, las mujeres se han agrupado, están creando una caja como un banquito para poder tener algo de ingresos y están volviendo poco a poco en hacer pequeñas chacras comunitarias. Något som har utvecklats ur denna krissituation är ju att kvinnorna i Esoma har utvecklat eller tagit fram en liten sparkonto som gör att de ska kunna börja odla i småskaligt så att våra familjer ska kunna ha tillgång till lite mat i alla fall. La situación es bastante crítica, que hay compañeros que quieren buscar ya otros sectores, otros cantones, porque la presión que estamos sufriendo es fuerte y cuando buscamos respuestas hacia el Estado, me refiero a Plan Tierras, el MAGAC, el gobierno, no tenemos respuesta ninguna. Pressen börjar bli så pass stor att flera av våra medlemmar som är småbrukare börjar titta om det finns någon annan möjlighet för att kunna få inkomster.
vi försöker sätta både press och ifrågasätter projektet Planttierras för att kunna hjälpa oss ur denna situation. Okej, så sammanfattningsvis, det finns omfattande diskriminering och kränkningar av rätten till mat i Ecuador. Det sker både på initiativ på privata aktörer som olika utländska investerare, gruvbolag, men även väldigt tydligt att det kommer inifrån den egna staten, vilket är ju väldigt motsägelsefullt när det är samma stat som har inskrivet i sin konstitution. Ecuador har en väldigt avancerad konstitution just i den här frågan. Liksom väldigt tydligt att rätten till mat är inskriven i konstitutionen. Och med ena handen så ger man de här lånen, man ger mikrokrediter för utveckling av jordbruk och med andra handen så tvångsförflyttar man och tar helt enkelt mark från 40 familjer i Azumak. Vad kan vi göra? Jag menar, ni har redan överklagat, det fanns redan domstolsbeslut på liksom, det var inte färdigt, de här domarna hade inte följts och ändå så sker de här övergreppen mot räddade mat. Förlåt, stackars Sara. Det är lugnt att översätta. Sammanfattningsvis. Ja, sammanfattningsvis. Me quedo un poco largo para poder traducir, pero a ver, si me acuerdo. Concluyendo, entonces lo que ustedes cuentan es de que el derecho a la alimentación está, o sea, no se cumple a raíz de organismos privados, como es lo que tú, Mónica, me estabas contando sobre los ejemplos que estabas dando, pero también es el mismo Estado que también provoca estos problemas, así como cosa que es muy contradictorio, por lo que es muy contradictorio por lo que el Estado ecuatoriano tiene en su constitución el derecho a la alimentación y a pesar así le está dando, como tú estabas nombrando antes, le está primero dando oportunidad de préstamo y al mismo tiempo le está sacando que le está poniendo esta problemática. Jag tänkte framförallt på att trots att ni använder de juridiska verktyg som ni har tillgång till i och med konstitutionen, trots att ni redan har lämnat in olika överklaganden, trots att de här människorna inte kan bevisa någonting, de har inte med sig några liksom, papper på att de ska få ta den här marken, så sker de här, vad kan vi göra? Vad kan vi göra för att stoppa de här kränkningarna? Sí, bueno, pero a pesar de todo lo que el trabajo que ustedes están haciendo, estos problemas continúan existiendo. A pesar que van a juzgado, que se está haciendo todos estos movimientos y sigue esta problemática. ¿Qué es lo que se puede hacer al respecto para poder, y qué es lo que para poder solucionar la problemática? Y más que nada, ¿qué podemos hacer nosotros desde aquí, desde Suecia, para poder apoyar, para que se pueda llegar a una buena solución. Ge oss lite hopp, vad kan man göra? A ver, quiere escuchar un poco de esperanza, a ver qué es lo que podemos hacer para poder solucionar y hacer justicia en el tema. Bueno, una de las cosas es que, como siempre se lo dice, los actores fundamentales de esta lucha son las comunidades. Det som är främst och det som viktigast som Fian alltid tar upp är ju att det är de
samhällen, alltså det är ju de här organisationerna, de för en kamp och att man stöttar deras kamp för. En el caso de FIA Ecuador como organización que defiende el derecho a la alimentación, seguiremos levantando información, seguiremos buscando espacios de participación y diálogo para que compañeras y compañeros campesinos e indígenas puedan tener este acercamiento y esta articulación con el Estado. Från FIA Ecuador så kommer vi alltid att fortsätta att arbeta just för att kunna skapa rum för dialog med staten, dialog med de makthavare, för att samarbetsorganisationerna som arbetar på plats ska kunna föra sin talan, föra sina åsikter och vad är det de vill att det ska förändras. Y en el caso que no se pueda llegar a diálogos dentro del Estado, justamente estaremos buscando espacios internacionales, como es en el caso de Naciones Unidas, como ir a los ministerios de Relaciones Exteriores, a plantear la situación, conjuntamente con los compañeros, evidenciando lo que se está viviendo, con el fin de que estos espacios más externos puedan dialogar o ser los interlocutores con el Estado. När vi märker att det går inte att skapa dessa plattformar, att det inte finns en dialog med staten, så kommer vi att fortsätta att söka då oss till utlandet, till att söka att kunna skapa dessa samtalsplattformar och samarbetsplattformar i till exempel FN, i gemenskap med andra organisationer, för att kunna ännu en gång att kunna föra vidare deras talan i samtalet. Y en el caso concreto con Suecia es impulsar al gobierno, al Estado finalmente, de que se pueda dentro de Naciones Unidas promover y finalmente sacar adelante la Declaración de los Derechos de las Campesinas y Campesinos, que consideramos que es una herramienta fundamental para la defensa del derecho a la alimentación en las comunidades rurales. När det gäller det konkreta fallet med vilket hjälp vi vill ha från Sverige, är det ju att vi önskar att den svenska staten ska ta ställning och kunna kräva i FN-maskineriet, kan man säga, att kräva att Ecuador ska följa de olika Stötta deklarationen för... Ja, nej, det är något annat innan. Kunna kräva att Ecuador ska följa de krav, de rekommendationer som finns gentemot den ecuadorianska staten från FN. Och samtidigt även önskar att den svenska staten ska också ingå i arbetet för deklarationen från småbrukare. Eso y bueno, y mientras seguimos en la lucha, nunca vamos a decaer como FIAN, como organización, y tampoco dejaremos de acompañar los procesos de la lucha por el derecho a la alimentación como organizaciones indígenas y campesinas. Det och sen att vi kommer ju alltid föra kampen. Vi kommer alltid att fortsätta jobba för rätten till mat och vårt samarbete med ursprungsbefolkningar och småbrukare och stötta dem för att föra deras talan tills så länge det krävs. Carlos, har du något du vill tillägga lite kortare, för nu börjar tiden springa ifrån oss? ¿Tienes algo que quieres añadir, pero bien cortito, porque ya se nos está acabando totalmente el tiempo? Listo. Lo que yo quería manifestar es que por favor el Estado nos tome en cuenta, que el Estado escuche nuestras peticiones y que seamos
considerados en las decisiones que vaya a tomar, que nos tome en cuenta, que nos consulte, porque nosotros somos los que cultivamos el campo. Vårt stora önskande som vi vill framföra är att vi vill att staten ska lyssna på oss, att de ska höra med oss, att lyssna på våra åsikter och vad vi har att säga, att det är vi småbrukare som odlar marken, det är vi som odlar maten. Utan oss så finns det ingen mat. Så då borde, och dessa olika projekt och policies påverkar direkt oss. Så då borde de verkligen lyssna på vad vi har att säga om våra önskemål. Då tackar jag er för er medverkan här, och jag vill bara poängtera hur viktigt det är att vi även i Sverige påverkar vår regering att sätta press både på den ecuadorianska regeringen i sig, även i samtliga FN-processer som den ecuadorianska staten genomgår. Men Sverige har också som stat ett ansvar för vårt agerande inom FN. Vi kan ta ett steg framåt för den här deklarationen. Sverige är idag passivt och röstar ner deklarationen för småbrukare och andra människor som arbetar på landsbygden. Vi kan också påverka den svenska staten att ta ansvar för våra utländska företag. ¿Visst? Bueno, muchas gracias, y nosotros de parte de Suecia lo que podemos decir es que nosotros desde FIA en Suecia vamos a continuar nuestro trabajo para ponerle presión al gobierno sueco para que a su vez le pueda poner presión al gobierno ecuatoriano para que continúe y para que cumpla sobre todas sus obligaciones que están dentro del sistema de la ONU. Y también vamos a continuar poniéndole presión al gobierno sueco para que se involucre en el trabajo de la declaración por campesinos, cosa que por el momento, como se ve hoy en día, el gobierno sueco no quiere involucrarse ni tampoco quiere firmar la futura declaración. Así que con eso vamos a continuar trabajando y apoyando también al FIA en Ecuador y también a las organizaciones, y continuar apoyando la lucha por el derecho a la alimentación. Y también pues, vamos a continuar poniendo presión a las distintas empresas que también están... y se me fue la palabra. Ahí está, ayúdame. Sí, gracias. Okej. Det är bra jobbat, Sara. Muchas gracias. Tack allihopa. Nu dricker vi mingel och minglar med. Och har vi några frågor? ¿Hay alguna pregunta? Frågor i publiken? Alltså jag har en fråga, men jag ska ställa den på spanska. Okej. Tiene una pregunta, pero lo va a hacer en español. Ustedes están en Europa porque para dar el testimonio de los casos de violación de los derechos, ¿no? de las Naciones Unidas. Y como decía Mónica, para abrir espacios también a nivel de los otros estados para esa presión. ¿Ha habido alguna respuesta del gobierno ecuatoriano ante todo los testimonios que se han dado en las Naciones Unidas? Y, Dentro de este espacio que se llama... sí, o en general, ¿cuál ha sido, digamos, ante los otros estados y ante las Naciones Unidas, cuál ha sido la respuesta del gobierno ecuatoriano? O sea, de por qué violan los derechos de alimentación, acceso. ¿Cómo ha sido ese proceso? Bueno, ustedes están en una gira por... no, es sueco. Ay. Ni är på en tur
genom Europa för att kunna dela med hur Ecuador kränker rätten till mat på olika sätt. Och ni framförde detta framför bland annat FN och andra länder. Vad har ni fått för svar och vilken respons har ni fått när ni har framfört dessa? Från Ecuador, Vilken respons har ni fått från Ecuador? Från Grenada. Bueno, en relación a eso tuvimos un contacto con la misión diplomática de Ecuador en la ciudad de Ginebra y se quedó de acuerdo y nos indicó que va igual a comunicar al Estado, a los ministerios pertinentes para abrir estos espacios de diálogo. Nosotros consideramos que sería un gran paso el que las comunidades puedan ser escuchadas. På vårt möte som vi fick tillfälle då att prata så framförde vi just detta att vi vill skapa nya plattformar för att kunna ha ett samtal och för att olika organisationer ska kunna föra fram sina åsikter, vilket vi fick en väldigt positiv respons. Y finalmente con las otras misiones diplomáticas que pudimos contactarnos quedaron en dar seguimiento y mirar y poder mirar también cómo se puede articular con el Estado ecuatoriano. När det gäller de andra olika landsmöten som vi har haft så har vi haft den genomgående responsen som vi har haft är ju att det kommer att sätta press på den ekvatorianska staten för att det ska uppfylla sina skyldigheter. Jag har en fråga. Tengo otra pregunta. Hace poco hubo elecciones y ganó el candidato de Alianza País. ¿Cómo ven ustedes que va a ser, digamos, el panorama, digamos, en el caso de ASOMAC también, o sea, en los casos específicos, ¿no? ¿Ven ustedes que se va a abrir espacio para el diálogo o cómo es el panorama para las organizaciones? Har ju en fråga, det har ju varit val nyligen och det är en ny president i Ecuador. Hur ser ni att det kommer att påverka de olika fallen specifikt i det arbete som eller de olika problematiker som La situación que busca ASOMAC y campesinos del Ecuador es que entrara en diálogo, que seamos escuchados, y la tendencia de un partido u otro, el quien sea que haya llegado al poder, sí importa mucho, pero siempre y cuando nos escuche. Eso es lo que pedimos y eso es lo que esperamos y queremos que esté el partido de gobierno que esté, que seamos escuchados. Det som är viktigt för oss i ASOMAC är ju att vi ska få plattformar för samtal och oavsett vilken parti som vinner. Det är ju viktigt på vissa sätt, men det viktigaste är ju att det ska finnas utrymme för samtal och att vi ska kunna föra en dialog med staten för att kunna framföra våra önskemål. Okay. Tack så mycket, muchas gracias. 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 Nu är ni trötta, ni ska åka hem i natt, eller hur?